Hej och välkommen till Let's Play nummer 3 i Minecraft-serien. Vi väntar på att Creeper ska komma in också. Det blir precis snabbt. Vi har fortfarande inga sängar. Det är ju inte det. Nu har vi faktiskt spelat på några tag här, så att vi får väl se hur det här ska gå. Vi får väl mina lite till då. Det kanske är lite tråkigt att se på bara när man håller på och minar, men så är det. Creeper, kommer du in? När som helst, säg. Eller? Vi tar en ny sån här mining gång, tror jag. Det är ju viktigt att man har. Så det är två emellan, för då ser man ju alltid på den. Missar man ju inga block här. Miner. Så nu så har Creeper anslutit till spelet, så nu är han på väg in här. Men jag är inte inne. Du har inte kommit in ändå. Men nu är jag inne. Nu är du inne, vad bra. Gött. Det är fortfarande natt där ute, va? Ja, det är det. Nu behöver jag min karta. Den hade jag inte på mig. Men jag kan alltid hämta den. Vart vi nu la den. Hade du någon karta? Ja. Okej. Men jag hittar den inte. Hittar den inte? Oh, nu är det jävla bra. Jag har försökt med hugger också. Tänk, man kan ju ramla ner lava man också. Så, det ligger igen. Järn blir bra, du kan göra en kol också, väldigt bra att hitta precis. Järnet där du kanske kan göra en sax så att vi kan klippa ull om vi hittar den. Är du ute? Ja. Vågar du det mitt på natten och vi har så lite skydd och sådana grejer? Ja, jag har en järnjacka och en läderbyxa med explosionsskydd 1. Och så järnsvärd. Inga skydd. Järnsvärd har jag. Det håller du med? Ja. Jag har inga skydd alls, ja. Va? Jag tror du hittade järn långt före mig, va? Ja. Vore inte dumt om vi hittade lite dia? Nej. Men det hade inte varit så bra om man dog heller. Och Mia. Oj, förvandlades du till en drunknad? För när zombisarna är under vatten en liten stund, då blir de drunknade zombisar. Mm, vill du bråka med zombies du? Och så creeper vattnet, sprängs men man tar lite skada men... Det creeper också. Aj, baby zombies. Så är ännu roligare. Bebisen är här och hälsar på till och med. Jag hittar lite lapis. Jag hittar en sandbygge. Mm. Kanske man kan gräva ner sig i. Lite vatten ändå.
Och där fanns skatten. Åh, oh, hittar du en skatt? Gött. Jag kan lika gärna hitta en till skatt. Jasså, har du två skattkort? Nej, jag, en, jag hittar en. Mm. Under ett litet torn där man ofta hittar den. Mm. Och så har jag någon skattkarta någonstans också. Vad var det i skatten då? I ett litet sånt där litet tempel ute i en liten öken. Jaha, ett ökentempel. Nej. Sånt här tempel. Så hittar man en kista där. Det är ju inte lätt för tittarna att se. När jag är nere och minar. Men du hittade något tempel i alla fall. Men vad hittade du i skatten då? Ett förtrollat fiskespö med hållbarhet. En hel. En yxa. Lite kol. Lite sten. Och så hittade jag en liten drunknad zombie här. Mm. Inga sådana jättebra grejer kanske. Men helt okej. Ja, men en sak var helt okej i alla fall. Ja, ja. Det där fiskespö till exempel. Ja. Det vill man ju gärna ha. Det var ju gärna på missa. Du har ju inte fiskat någon gång. Det är inte jag heller. Men snart har jag det. Inte i den här letsplayen i alla fall. Nej, inte i den här letsplayen. Jag simmar i vattnet. Det går snabbare än i bron. Sådär, ja. Oj, en triodzombis igen. Det är inte så bra. Stötta på. Oj, hittar jag mer igen. Inte mycket järn. Här kommer brinna snart. Aj, jag vill inte plocka ut den. Dessutom hittar jag en undervattenzombis med tre udd. Det är farligt. Fick du någon tre udd eller? Nej, jag dödade inte den. Nej, okej. Det är lite ovanligt på den här treödan. Nej, ja faktiskt. Jag ser den faktiskt nu. Det är fortfarande natt eller? Nej, det är dag nu. Det är dag nu. Du måste gå upp på sängen. Nej! Eller på... Så har jag ändå inga fler. Jag har inget svärd kvar. Spring hem då. Triodzombisen sköt mig. Ja, jag springer hem direkt. Mm. Även om det är natt så vågar jag inte det. Här på väg upp. Just det, den kommer ju brinna om den är på ytan. Kom lilla zombies. Kom lilla zombies. Kom lilla zombies. Kom lilla zombies. Massa. Då har vi den här sista. Den var full med. Det finns ett stensvärd här om du vill ha. Ja, järn. Ja. Det är nog bättre med järn. Ska vi se, vi ska göra. Jag dör nästan. Just det, vi behöver järn. Och vi har inte fått något sånt där treudd. Jag måste in fort. Sådär ja. Inte en stil kan vi göra. Vad är det man behöver för en sax? Två järn. Två järn är det. På snedden. Du kan där. Vad jag har spelat Minecraft länge. Det var saxen, så. Då tittar mycket järn vi har att smälta nu. Mm, jag har hittat jättemycket. Ja, också lägger 9 stycken. Mm, gör bra. Ska vi se, ska lägga in mycket. Nu går jag och odlar lite. Ja, det är inte ens plats. Det är bra. Men jag har 4 kol som jag kan pluppa i. Nej, men jag fyller på som de maxar här. Ja, det är fullt redan. Ja. Jag behöver väldigt mycket järn. Det behöver vi båda två. Jag går ut. Jag kommer inte göra rustning utav det järnet faktiskt. Jag tänkte jag ska göra... Åh, där är ett får. Det ska vi klippa.
Nej, jag tänkte jag ska göra lite järnverktyg först och främst. Vad är med sten? Aha! Jag ska ju en massa hoppers. Massa kistor. Så jag kan ju trattar. Gör du redan en massa trattar? Trattelej. Vad ska du tratta till just nu då? Jag ska bygga en sak. Okej. Okay. Ungefär en sån här supersmältare, men ändå inte. Det är 3 ull man behöver göra en säng, va? Ja, men vi behöver faktiskt 6 ull. Ja, jag har 2 sängar. Annars får någon gå ut. Inte röra den nu snart. Okej. Okay. Då kan bli konstiga ljuden. Ska vi ta så still mikrofonen. Ja, oh, nu kan vi klippa ner. Jaha. Finns det lite järn till mig nu, eller? Nu ser det ut, kan jag... Ja, jag måste ha du kan ta den. Jag måste ha mer igen. Ska vi se. Jag behöver trattar. Trattelur, trattelej, trattelur. Jag behöver 2 järn. Trappluckor, nej. Jag behöver såna här, hade jag tänkt. Jag fick min level du. 13. Jag är i level 5. 5, ja. Dricker lite kaffe från lite den här. Har du satt upp dem? Ja. Okej, men inga på utsidan, va? Nej. Ja, det är bra så att vi inte släpper in några. Mobs. Mobs. Mobstrops. Mobstrops. Ska jag crafta den här ugnen? Hej. Snudda allt igen precis. Så vi hittar på det igen här. Vi fick bara en nu. Vi hade behövt söra fast den någonstans. Men man kan ju faktiskt gräva ner han. Nu behöver jag nästan allt järn här. Allt järn får du inte ta, jag behöver ju också järn. Och du, jag sparar 10 till dig. Pappa. Ja. Spara 10. För du får ju tänka att jag också behöver lite. Jo. Mm. Jag behöver lite verktyg i dig. Jag tog ungefär 30. Nej. Mm, du tog jättemånga. Kanske ungefär halva. För jag ska göra trattar och hålla på med det. Och krångla. Jag rensar bort massa träd. Och den grisen tänkte jag skriva ner. Nu så ska jag ha lite sand. Det går faktiskt bra med svärdet på grus och sand. Mm. Det är ungefär som en träspade beroende också vilket verktyg. Okay. För jag behöver lite block. Så jag kan bygga upp mig lite. Thank you.
Det var bara en skatt du letade reda på. Jag hittade bara en skatt. Det finns ju en skatt till. Ja. Den får jag leta upp också. Nu har jag bytt en liten supersmält kan man säga. Så vill jag göra en sådan. Fick jag bara två ull där. Och sen vill jag ha en järnspad också. Så. Och en till sån också. Och sen så gör vi... Nu hamnar nu den kistan nere i bränslet. Kanske inte var så himla bra. Inte stenen. Stenen blockerar vägen. När du kommer hem sen, eller när du är ut, då kan jag visa dig en liten sak jag byggt här utanför. Mm. Jag tänkte att vi ska hugga ut ett rum. Nu har vi börjat hugga ut ett rum här. Jag tänkte vi ska ha ett kistrum sen. Oj, nu är jag hungrig. Vi kan ta en stund där. Här i slänger vi ner bränsle. Vänta nu, vi gör så här. Så gör vi gäng med såna. Vi tar... Det blir kväll, va? Ja, det blir det faktiskt. Nu är det bara en säng. Men då kan ju... Du tar dig och lägga dig. Du kan lägga dig. Mm. Kör vi det vanliga gamla tricket. Va? Gå och sov nu. Jag går och sover då. För jag har ju gått ut spelet. Mm, så kan man göra. Och nu kan jag gå in snart. Hej då. Hej då. Sådana skjuter på mig. Kändes också. Var är du skjuter? Titta alltid på pilen och ser vilket håll den landar och ifrån. Då hittar man skelettet. Det är så. Ja, man tittar vart pilen pekar. Skjuta. Jag fick ett ben att ta det bra. Då kan vi ha benamjöl. Mm. Jag tänkte att vi kan ta in om vi lyckas få med. Inte dina tre järn kan du väl göra en hink? Smart va? Ja. Men, smart. Så vi kan ha vatten till farmen. Jag har en hink. Ja, du hade redan en hink. Men jag har inget skydd däremot. Jag lägger de järnen där. Vad du som stod där. Blev du rädd? Jag tänkte det var någon... Träd. Eller en drake liksom bara... Ah. Ja, en drake trodde jag väl kanske inte att det var. Här har du byggt snitt. Ja, det var det. Och så där i baksidan, där ska man lägga in kol.
I den? Ja. Okej. Okay. Vi kan flytta över vårat kol dit. Ja, men det finns nog lite kol i lådorna också, tror jag. Mm. Det här är inte så bra att... Det här, om man gör det sönder sitt tak lite, pappa, då ligger ju saker på trappluckan. Då öppnas ju dörren som mobsen går in. Öppnar för alla andra. Man ska ändra något. Ja, jo. Så det blir jätteknallt. Då får man göra det på dagen så man fixar. Ja, men vet du vad det kommer då? Pilla på den, för då, kommer det en drake där. Kommer en drake? Då kommer en drake och flyger in. Det ligger sand här, måste vara någon enderman som var där och spökat. Man spökar inte, man flyttar block. Det betyder att vi bor i endermanskogen. Vi kallar det så när jag hittar olika sorts block i skogen. Mm. Kallar jag det för endermanskogen. Okay. Eller enderdrakeskogen. De först, en gång var det så creeperhål. Då kallade jag, utan att jag hade varit där någon gång, då kallade jag det för enderdrakeskogen. För det såg ut som en enderdrake hade störtat ner och förstått ett visst block. Så det är egentligen bara ett creeperhål. Mm. Det där var det. Är du verkligen ett kol? Ja, 17 kol. Det 4 som jag hade, det är 21. Så en kol plus ett lite gammalt träsvärd kan man bränna upp i sin lilla ugn. Plus en liten träyxa. För allt som är trä kan man bränna. Nu bränner jag upp det här. Bränner upp trä, annan sorts trä, kol är bra. Jag bara tänkte på mer än, just det. Här kan du slänga in den. Du kan lägga det där på andra sidan. Okay. Bakom alltså, för framför ska man inte lägga. Och sen en gammal träsvärd, gammal träyxa. Gammal jord, nej, det går inte att bränna. Att får verkar försvunnit. Får? Ja. Får, kaos! Får, kaos! Nu ser vi det jag ska sätta upp. Sätta upp såna här. Då kan man lätt hoppa in. I farmen utan att få den att gå ut utan på böckerna. Vad gör du? Den lilla grisen, smit inte från mig. Hej lilla bläckfisk. Sprutar du bläck i mitt ansikte? Varför gör du det? Jag ska ha bläcket istället. Tack för det. 3 bläck. Kan vi färga våra sängar svarta? Hej, jag går ut i vildmarken. Hej, jag går ut i vildmarken. Okej. Okay. Jag vet inte vart jag är. Jag bara ritar hem sen. Det är nog det jag inte gör. Kom ihåg koordinaterna så. Ja, du har koordinaterna väl. Jag ser dig. Nu sticker jag ifrån här. Okej. Okay. Jag ska simma i vatten. Jag ser det. Du springer i vattnet. Vad springer jag i vattnet? Får jag se? Jag får bara springa tillbaka hem. Springer jag i vattnet? Woho! Woho!
Jag ser vårt hem, vad bra. Då kan jag ta fram min yxa. Och börja hugga trä. Jag ska hugga ner hela skogen. Bra va? Kanske inte så lika mycket natur, men... Hej får! Ja, klippten har du... Hej får! Har du sax? Annars kommer jag att klippa. Nej, har jag inte. Mitt ull. Ja, jag fick ull. Hej! Hej pappa, du kan komma hit igen. Det är ull på sig. Han ull igen. Så bara hugga. Jo, men det är precis gräs. Kan vi... Där. Det är bra om vi kan locka in honom. Har du något vete då? Ja, kanske vi har borta vid. Klipp honom först. Gå inte då. Är de färdiga? De är inte färdiga. Jo, de, den två är färdiga. Är de det? Ja. Bara en vete på dem. Hej lilla får. Hej lilla får, du rymmer väl lite? Rym. Rym, tack. Hej. Jag vet inte dig. Kom igen. Tycker om mig. Oh, två får. Trevligt. Du kan klippa han. Ja, men nu ska vi in dem i follarna. Då kan vi para dem. Då går det ditt vete. Wow. Vad sa båda? Wow. Båda får en babbe. Så. Vi klippar andra här också. Vete. Hej lilla får. Jag ska få mat. Så kan de få riktigt. Jag parar dem, jag parar dem. Ja, en bebis. Ja, en bebis. Hej lilla bebis. Jag har fått en bebisfår nu pappa. Bra. Du har fått en bebisfår här. Du får inte rymma nu. Tycker ja, vi har något vi kan göra. Benmjöl. Ull. Inte ull. Kan du komma och klippa fåret? Jaha, det är svårt. Kan du komma och klippa fåret? Då, om du ger mig ullet så kan jag få... Jag kan göra en säng, jag kan göra en säng, jag kan göra en säng. Vad var det jag skulle göra? Jo, jag skulle göra så här. Först ska jag göra en sax så jag kan stå och klippa får. Eller så här kan vi göra. Att jag har jobbet med att klippa får. Du gör de andra jobben. Jag har ett eget jobb ungefär. Jag har jobbet fixa ull. Då behöver jag veta från dem. Åh, det är en creeper i vår källare! Det är en creeper i vår källare. Ja, hoppas inte han spränger upp något. Det var nära att han gjorde det. Kom ut, creeper! Jag lockar ut dig! Kom! Hej, Katrin Olsson, vill du vara med? Jag vill spela på spelet. Ja, kan du göra. Vi spelar ju in här nu. Jag spelar in med... Och nej, det är ju en creeper och en zombie där nere. Kan någon hjälpa mig? För den är också i vår källare. Nu kommer de ut här också bara för det. Kom ja, ut, men då har vi inte lyst upp ordentligt om det kommer ut något här. Nej, inte i vår källare i alla fall. Det behöver vi göra. Ah, det är creeper i vår källare. Jag vågar inte gå in nu, pappa. Jag vågar inte gå in. Jo, vad smaka. Jag vågar inte. Nej. Ja, du är precis då. Nu är det inte så farligt att vara här typ längre. Det var här nere de kom ifrån, det här stora rummet. Ja, men då får vi lysa upp det bättre. Kul att jag inte hade satt mitt säng. Oj, vad gjorde jag nu? Jag tryckte fel. Meny. Om man trycker på förjagetecken, då vet man inte vad det kommer upp. Det vet jag! Det är menyn. Där man ser hur man gör. Kolla. Ska vi se, bara... Hur snabbt bygga upp det här nu. Innan det börjar komma fler. Monster.
Men vi måste bygga upp det fint, för vi måste ha slabs. Taket ska vara slab. Vi måste bygga det fint faktiskt. Vi hinner. Stressa inte. Pappa. Fönster kan vi fixa sen om det. Ja. Jag håller på att lära mig snabbt. Jag håller på att göra det snabbare och snabbare i min kod. Mm. Jag kan den på en sekund, min. Men berättar inte den. För den är hemlig. Ja, okej. Okay. Det här kommer jag ju såklart bränna med. Har du lyst upp här nere? Otur, va? Nej, det har jag inte. Otur nu. Jag har ingenting att bränna här. Synd, va? Jag har ingenting att smälta. 1, 0. Nu kan vi smälta lite trä. Här nerifrån också. Jag smälter 11 stycken. Några träbitar smälter jag gärna. För jag har nästan inget kol kvar. Jag har ju träkol. Så jag har bara 25 facklor. Som är torr på engelska. Så, nu smält. Bock! Jag vet hur man gör en bock. Ja, vad bra. Titta här. Bra det. Jag funderar på om vi skulle gjort en större trappa ner, men kanske kan jag se en. Jag tänker på 2 block bred trappa. Det är så smart det. Men då går jag och fixar trappor i taket. Ja, men vi ska inte gå och lägga oss i natt. Just det. Jag har den längst innan. För den är ljusast för mig. Jag funderar på om vi ska i alla fall pausa inspelningen. För jag behöver gå på toaletten. Har du något mer glas förresten? Om du står helt still, då blir man inte så rolig mer. Men hur kul spel blir det om man bara står still? Ja, hur kul spel blir det? Och sen kommer man spela. Nu var snäll, gör inte så. Jag är ute nu. Jag gick ut. Ja, nu så här. Då. För det ska vara bra. Men jag kommer in igen. Men vi gör så att antingen så är det ett hejdå för idag. Eller så är det en paus. Vi kommer tillbaka alldeles strax. Vi får se. Men ha det så länge oavsett. Hejdå.